Hallå kompisar, jag är tillbaka på YouTube igen. Så välkomna till en ny vlogg. Jag känner lite mindre snack här i början, för jag känner mig lite ringrostig här framför kameran. Så jag tänkte att vi bara startar igång vloggen direkt helt enkelt. Jag ska nu springa och möta upp Linnea för att vi ska till Miss Klara. För att Gina Tricot och RS har tagit fram en paddelkollektion ihop. Och imorgon ska vi spela paddel tillsammans med dem och ja, men ett stort gäng som ska, ja, vi ska väl ha någon typ av liten turnering tror jag. Så jag tänkte att det här blir en 2 dagars vlogg och ni får hänga på så får vi se hur den här, ja, men första videon på ett halvår blir helt enkelt. Men nu springer vi och möter upp Linnea. Nu har vi varit och plockat ut våra outfits och vi fick också med oss en till kompis som vi ska till Spitting Bulldog nu och ta ett litet AV-glas, så jag tänker att vi kanske kan visa våra outfits och vad vi ska ha på oss där. I would say we were good together. Nu är det dagen efter och det blev några flaskor bubbel igår. Det var väldigt länge sedan jag drack bubbel, men det har blivit lite det senaste. Jag är ingen bubbeldrickare egentligen, men nu så känner jag mig lite bakis idag. Och idag ska vi spela paddelmatch, eller paddelturnering på CPN. Och jag är taggad, men jag måste bara komma igång lite. Jag ska faktiskt över till, jag och Linnea bor typ bredvid varandra. Så jag ska faktiskt över till henne. Och det är henne, hon var med igår. Det är henne som jag ska spela med idag. Så jag ska faktiskt komma över till henne och få lite frukost. Hur lyxigt. Så jag tänkte faktiskt hoppa upp och fixa mig. Och sen smita över till Linnea. Jag kom på det också att jag glömde ju att visa upp kläderna som vi, outfitsen igår då. Jag glömde visa upp dem, vad vi valde. Så jag tänker att jag gör det hemma hos Linnea. Jag kan säga att vi har, alltså ni ser ju solen. Jag kan säga att vi har sån jäkla tur med vädret. För det är ju ändå slutet av september, sista dagarna här. Och det är 16 grader och strålande sol. Okej, jag har ju tänkt att jag skulle visa min outfit igår på Spittan och även nu då uppe hos Linnea. Och vi har precis varit uppe och käkat lite frukost. Laga magisk frukost, Linnea, bakom kameran. Men jag tänkte bara visa outfiten som jag har fått från Gina Tricot. Och det är först den här pulloveren. Och vi har också matchande byxor till som jag inte har på mig för att sova varmt idag. Och sen så har vi bara en vanlig svart långärmad tröja. Och sen så är det kjolen då som är från Gina X RS. Vi är skitnöjda. Så nu så har vi precis bokat en Uber och ska ta oss bort till Norra Djurgårdsstan till CPN där vi ska spela hela dagen. Eller? Igen. Ja, ja, men hallå gumman. Fokuset var väl inte på topp kanske, men vad har du för kamera?
Oklart. Följ Malin Norlander på YouTube. In och gör det nu. Jag länkar ner i beskrivningen. Linkish fan. Hej! Hur taggad är vi? Första match här och bollar redo. Hej! Här har vi våra första match, tjejer. Här är vanlisar, inga influencers. Inte vi heller. Nej. Eller inte jag i alla fall, Linnea är det. Det är ju så full vlogg. Ja, men vlogg gillar jag. Det är kul. Ja, men jag har inga följare för det. Men snart kanske, om ni prenumererar. Liten takeover på Klaras vlogg här. Eftersom att hejaklacken är på plats nu. Det ser riktigt bra ut. Ska vi visa? Hej! Poäng till Klara och Linnea. Vi håller på att beställa lite juice här. Vi har lite update i spelandet och det går alltså där just nu. Nej, det kanske inte blir någon Marbella-resa till solen. Det blir ingen Marbella-tip för oss denna gången, helt enkelt. Men trevligt väder och jävligt roliga människor här. Så att vi har det trevligt ändå, trots utebliven Marbella-resa. Bra tjejer! Wow! Kyckling, grönsaker och skanti som kommer. Wow! Det ser magiskt ut. Ja. Det är naturliga produkter, det gör kraften. Trevligt! Har du varit kock i Spanien? Kommer du från Spanien? Jag har importfirma som undervisar via tillagning. Jag har importerat från Valencia. Ah, okej. Okay. Man måste visa hur man gör. Ja, såklart. Efter 20 år, då kan man paella. Ska vi fråga Malin hur det har gått för henne då? Hej gumman. Hello darling. Hur har det gått? Oj. Ja, men gud. Här. Här. Ja. Hur har det gått? Hur har det gått? Alltså det har gått så jävla dåligt så att jag tror inte det fastar. Ja, men det är ingen Marbella-resa. Nej, det blir ingen Marbella. Det är lite pinsamt. Vi får stanna i Stockholm. Det är väldigt överexponerat här. Jag vet inte riktigt vad som händer. Men håret är nedsläppt och det betyder bara att vi är färdigspelade för idag. Det blir ingen Marbella-resa för oss och nu så ska vi kolla på men de fyra bästa lagen som håller på att spela här just nu. Ja, jättekul. Tusen tack.